håller på att packa det sista. Vi ska till Bro. Och vi ska lasta på hästarna snart. Första lasset ska gå. Så det är spännande. Lite vemodigt, men samtidigt så kommer det vara jättebra på det nya stället. Och för det där löpobanan kommer vi hur grymt som helst. Jag har varit på Täby, tränat hästar sedan 2004. Alltså. Det har ju gått bra, så jag menar, jag kan inte säga någonting annat. Det har ju varit undermåliga stall och träningsbanor, och i alla fall på slutet här. Så. Nu siktar vi framåt och vi ser fram emot nya faciliteter, nya stallar, framförallt för hästarnas skull. Vi får en europeisk toppklassbana att träna på och tävla på. Jag tänkte på det när jag åkte hit. Alltså jag praoade här när jag gick i åttan, då var jag 15. Det är alltså... Gud, 15. Det är 21 år sedan. Sen dess har jag varit här. Men jag tycker det ska bli roligt med nytt. Vi är färdiga här liksom. Det är för trångt här. Vi behöver lite mer space. Och kan utveckla sporten, alltså det finns möjlighet att bygga fler stallar och mer utrymme för hästar, så det är jättebra. Det ska bli fler.